Jag fattar inte heller. Nej. Tjena, tjena! Hej! Tjena, tjena! Det är den mäckiga grejen. Ja, precis. Ni är nya, gör det. Ja, det är det. Så här vi ser ut. Det blir inte så mycket bättre än så här. Jag tycker det är så bra. Vi gör det bäst. Stark var du. Ja, man tackar, man tackar. Ja. Välkommen till Idol. Tack, tack. Berätta lite om dig själv. Ja, Rasmus heter jag. 22 brukar jag säga, men jag har blivit 23, så jag är 23 år gammal. Från Västerås då. Och jobbar som säljare. Börjar faktiskt ett nytt jobb för någon dag som bara här. Ja, grattis. Vad tänkte du sjunga? Jag tänkte faktiskt köra Avicii, Gonna Love You, fast lite mer reggae-stil på den kanske. Cool. Okej, okay. Nice. Bra. Yes. Vi kör. Perfekt. Då kör vi. I'm gonna love ya like no one could. Make you heart feel the way it should. I'm gonna hold ya like no one could. Cause I swear you deserve some good. Living up in California, loving life that I've been waiting for you. Please, my dear, don't turn my face. Oh God, I hope it's not too late. I'm gonna love you. I'm gonna love ya. I'm gonna love ya. I know I do. Tack så mycket. Tack. Tack själv. Mm. Det var en intressant take på låten. Ja, det var skönt liksom. Mm. Och du verkar väldigt vara en väldigt soft och liksom avslappnad och härlig kille. Ja. Men jag ser inte popstjärnan i dig som du så gärna vill bli, måste jag säga. Men jag kände att din röst kanske inte riktigt är i nivå vad jag känner att jag vill höra här, tyvärr. Ja. Ja. Tack för att du kom. Ja, tack själv. Ja, tackar. Tack. Det var kul att träffa. Ja. Tack så mycket. Samma.